Troja TV, står jag med Peter Andersson inför Nybro. Hur går tankarna? Ja, att vi måste upp och göra en lika bra match som vi gjorde sist. Var förberedda direkt från start och var villiga att göra det hårda jobbet först. Varberg bjöd ju kanske inte jättemotstånd. Blir snäppet tuffare mot Nybro? Det tror jag absolut. Jag tycker att Nybro verkar ha gjort det ganska bra på slutet här och gjorde en tajt och tuff match upp i Vimmerby. Så att, det lär nog bli ganska så tufft och det är derby och alltihopa också. Så att. Vad trycker ni på till spelarna? Nej, vi ska göra det vi ska göra varje dag. Vi ska inte tulla på någonting, utan oavsett motstånd och oavsett tidpunkt i serien så ska vi göra samma saker. Det är vår målsättning. Och jobba hårt, åka skridskor, ta det tuffa och obekväma jobbet både framför vår egen kassa och för motståndarnas kassa är ju jätteviktigt. Vi möter ju lag som prioriterar defensiven och då måste vi sticka in näsan där det bränns. Så blir det tufft att bara spela runt. Powerplay, om det skulle trilla in 2-3 powerplaymål, då skulle du bli nöjd? Ja, jag skulle ju inte bli direkt missnöjd av att, utan det hade ju varit skönt om vi hade fått lite utdelning på det. Men samtidigt så tycker vi att vi någonstans har spelat ganska så bra powerplay och vi har kommit till mycket avslut. Att sista tiden har varit mer tillfälligheter av att inte det trillar in, så att vi känner ingen panik eller oro inför det, utan vi tror att det här kommer bli ganska bra. Hur ser det ut i truppen? TT vilade senast. TT är idag ett frågetecken. Vi avvaktar morgondagen lite grann, så han kommer värma lite grann. Vi tar inga risker med honom, utan han ska känna sig för lite grann. I övrigt så ser vi ut att ha en full trupp. Och i målet, vem startar? Nilsen startar imorgon. Kommer att göra en bra match förhoppningsvis. Då tackar vi Peter för detta och önskar lycka till imorgon. Tack.